quarrel every day. You're saying prayers to the devils, I say. Oh, why not help one another on the way? Make it much easier. Just yeah. Howdy, folks. Say you just can't live that negative way. Nu är det... Ja, det är lite skumt, va? I världen och samhället. Och ja, istället för enas så splittras vi. Det är det där klyvandet när de klyvt oss i två nya läger här. Vi klivs på det politiska, det kulturella, det etniska och nu på det medicinska. Men jag tror att det är dags att joina ihop oss allihopa nu, alla människor. Alla gula, blåa, prickiga, lila, håriga, tjocka, smala, ja, och så vidare och så vidare och så vidare. Höger som vänster. För att vi har ju en sak gemensam. Och det är att vi alla utnyttjas av de där uppe, högst upp i pyramiden. Nu är det så här att många vet om det. Och många lär sig dagligen mer och mer. Men det är fortfarande en hel del. En hel del av oss som inte alls vet om det här. Bara helt ovetande. Och det är framförallt alla som fortfarande marineras framför stadsteven och läser de gamla trötta morgon- och kvällstidningarna. Hur når man dem då? Suddenly I can see everything that's wrong. Många av dem går ju inte att nå. Många av dem, och ni har säkert samma erfarenhet som jag, man har försökt och försökt och försökt och försökt och försökt. Och det är bara, det går liksom bara inte. Utan de måste höra det från sin egen statsmedia. Och då hakar de på den grejen. Så det måste komma därifrån för att de ska ta till sig det, tror jag. Eller så måste de själva bli drabbade på något sätt. Eller... ja, som jag då hävdar, att det måste bli trendigt. Det måste liksom grannen och bästa polaren och arbetskamraterna och så vidare måste, när de svänger, då svänger man själv liksom, för att man gillar inte det där med att gå sin egen väg liksom. Så det är väldigt flockaktigt, på gott och ont. Så, men jag försöker vara lite positiv här nu. Och vi måste ju på något sätt nå de människorna, för att det är ju faktiskt så här att vi kan ju ändra det här. Vi kan ju ha en sån här skön värld egentligen. Och det är egentligen bara att ändra på det. Och hur gör man det då? Jo, man helt enkelt vägrar. Man vägrar att gå med på deras grejer. Om tillräckligt många gör det, då kan de inte göra något liksom. Så enkelt är det egentligen. Egentligen. Men sen är det ju inte så enkelt ändå. Då, eftersom många inte vill bli nådda. Och det är väl det man bara får fortsätta med. Var och en av oss får göra sitt lilla strå till stacken. Och bara hålla på och hålla på och hålla på. Och så får vi väl... kanske sluta och kasta skit på varandra och istället bara inse att vi har jävligt mycket likheter.
Och det är kanske ett gyllene tillfälle att få igång integrationen. Om vi har en gemensam sak att slåss för. Då enas vi också. Det blir ett enande då liksom. En gemensam kamp. Så alla som är invandrade, som är på den schyssta sidan då, eller vad man ska kalla det. Ja, vi bara joinar upp oss så kommer det gå ett bra håll. Så då kan vi hoppa över det här snöflingeriet åt vänster och snöflingeriet åt höger. För de finns ju på båda sidor egentligen. För att det börjar bli dags nu. Annars så är det så där att det kan bli oåterkalleligt om det går så pass långt att det kan vara lagar som sätts i bruk och sådana saker, och att det flyttas resurser hit och dit och det säljs kanske saker gemensamma, tunga grejer, och då har vi förlorat det. Det är så pass nära, men det är också så pass nära att vinna det hela. Så det är ett vägskäl nu, tror jag absolut att det är. Jag blev kurrar i magen här för mig, men så att jag tror vi måste enas och inte gå i den här splitterfällan. Jag ser också lite liksom, folk anklagar andra för att vara chills hela tiden. Men det är inte så. Visst finns de också, men ofta är det kanske bara så att det är andra som inte har kommit på exakt vad du har kommit på. Men det betyder inte att de är någon sån här hemlig, kontrollerad opposition för det. Utan det kan vara bara att man har olika inriktning. Man kanske intresserar sig av olika ämnen. Eller så har man bara inte riktigt kommit riktigt lika långt som andra har och så vidare. Men man kan fortfarande vara på rätt väg så att säga. Så det behöver inte alltid vara så. Ja. Men det är så här, vi kan välja, för att de här som splittrar oss och styr oss, de lever på vårat medgivande. Det är det enda. De behöver det. Och har de inte det, då kan de inte göra något. Så vi kan bara välja det. Vi kan faktiskt vägra. Vad ska de göra liksom? Vad ska de göra? När det gäller då de här manipulatörerna, då ska ju liksom utgångsläget ska, antagandet ska alltid vara att det de kommer med är lögn. Det är det man utgår ifrån. Man tar det för givet. Sen tar man reda på hur och varför lögnen, komplotten, bedrägeriet, dådet, bluffen, stölden, hur den har uppkommit och vad själva syftet är. För man kan i 99% av fallen så är det faktiskt att de på något sätt ska bedra oss på ett eller annat sätt. Och de gånger det inte är ren lögn, då pratar de om sanning för att det gynnar en kommande lögn. Tyvärr är det så. Så man ska alltid tänka lite som en detektiv när det handlar om politiker och makthavare. Så se upp för dem. Och se upp med självutnämnda shamaner, präster, experter, såna där typer. Det är liksom inte bara att knarka lite och sen är du shaman. Det krävs en del. Och en expert, vadå expert? Sen har vi sånt här som andra ord eller titlar som är
alldeles för överskattade som forskare. Låter jätte oj forskare, men egentligen så är det ju bara någon som undersöker något. Precis som du själv kanske gör. Du kanske är en forskare. Det är precis som att du kan vara filosof utan att ha x antal högskolepoäng också. För det är ju bara ett utökat funderande. Det är liksom inte mer än så. Eller journalist. För det är ju bara att undersöka lite och skriva om det. Det är inte mer än så. Oavsett om du har gått journalisthögskolan eller inte. Så nedvärdera dig inte. Du kan faktiskt bara ta vraka och välja en sån här titel. Speciellt de sistnämnda. De förstnämnda är lite hårdare bud på. Där kräver det kanske att du behöver brottas med självlysande krokodiler i ett parallellt universum och vara med om en hel del lidande innan du kan kalla dig för till exempel shaman då. Präst är kanske lite enklare beroende på vilken typ av kyrka du ska ingå i, men det är väl, jag vet inte vad som krävs där riktigt, men det är ju en form av hierarkiklättrande där då. Så det är väl politik antar jag, att vara präst. Nej, man kan göra rätt mycket utan att tro att det är speciellt mycket. Ja, det är klart, expert, det kan man ju vara, det kan ju också vem som helst vara. Det är bara att man egentligen nördar in på ett område. Du kan ju vara expert på bläckpennor till exempel, eller cyklar och så vidare. Jag ska inte säga att det inte krävs något för att bli expert. Det krävs nog en hel del faktiskt. Alla de här grejerna kräver egentligen rätt mycket, men det är ingenting som är ouppnåeligt. Och det är ingenting som absolut kräver sån här skolning. Däremot kräver det att du lär dig om det extra djupt. Så. Men alla kan göra det. Det tror jag absolut. Ja, i de här tiderna nu så, nu är det faktiskt så här att nu längtar man ju faktiskt ut och ha kul och träffa folk mer än någonsin. Och det kanske nu det kommer de här stora mötena där folk går ut och säger sin mening på gator och torg. Då hoppas ju jag att det blir en sån här enande grej där liksom alla är med, så att det inte blir de här olika sektindelningarna, så att liksom klimataktivisterna eller så är det strikt högern eller identitetsjuxet eller såna här grejer eller facket LO, utan liksom alla människor som vill är för frihet och som vill ha lite kul. Och så kan vi ju faktiskt, det går ju faktiskt att ändra så att vi har ett mycket mer människovänligt samhälle. Nu kan vi skippa såna grejer som begränsade öppettider eller där att man inte får uteservering först den 1 april. Vad är det för jävla skämt liksom? Spelar det för roll? Om man vill sitta i vintern ute, nej, då kommer liksom folk med hälsomyndigheten och nej, man kan faktiskt bli förkyld då. Ja, då måste vi ha de här begränsningarna. Hur skulle det annars se ut om alla gjorde så? Ja, hur skulle det se ut? Det skulle se mycket roligare ut, för det första. Och det här är egentligen bara rena mänskliga rättigheter. Släpp torghandeln fri för fan. Låt folk sälja grejer på gatan. Vad som helst. Och sluta och reglera sönder allting. Då blir det mer levande.
det löser ju en del av arbetslösheten också om folk kan få själv anställa sig själva och driva eget helt enkelt utan det där jävla byråkratin och krånglet och alla, hur dyrt det är och riskabelt, utan du bara lägg ner det där bara. Man kanske vill bygga om sin balkong, man kanske vill, inte vet jag, sätta upp så att det ser ut som ett, som en lite sån här borgtorn där man, alltså när bågskyttarna stod bakom förut, en sån här Robin Hood borggrej, det kanske man vill bygga då i plyfa eller något och måla och ha på sin balkong. Varför får man inte göra det för? Det kan man väl få göra. Sådana saker. Eller sätta upp en linbana från en balkong ner till en annan balkong. Ska man åka till poolen i en sån här fantomen linbana liksom. Det kan man göra. Eller så kan man bygga om lekplatserna som finns och ta bort alla de här tråkiga CE-märkta Euro-lekparkerna som är, de är så tråkiga så klockorna stannar och man tristnar ihop så fort man ser dem. Du kan bygga om dem, måla om dem. Låt ungarna måla om staketen och måla på gatorna, allting. Vet du, ja, så gräv ett hål. Gräv ett hål. Mitt i lekparken. Ett jättestort hål. Fyll med lera. Eller något. Jag vet inte. Vad som helst kan man göra. Grilla mer. Spela högre musik. Allt sånt där. Måste ju börja ta tillbaks det här nu. Och vägra allt det där tråkiga. De tråkiga, tråkmånserna kan ju göra sitt tråkiga. Det är inte så att det ska förbjudas att vara tråkig och boring. Det får man väl också vara om man vill. Men det har ju gått för långt när det bara går ut på att liksom samla timmar så att man kan köpa grejer för pengarna. Det är helt bakvänt. Helt bakvänt. Det gynnar ingen. Det är omänskligt. Det är inte menat att vi ska vara så här. Och varför är det så många som mår dåligt? Den psykiska hälsan är ju katastrofal nu för tiden. Och framförallt är så unga. Och antidepressiva grejer pillar folk i sig. Folk dricker säkert mer också. Allt sånt där. Flyr in i tv-spel, porr, bärs, piller. Allt sånt där. Men visst, väl, om man vill partyknarka lite kan man få göra det också då. Man kan väl få göra vad som helst liksom. Så länge man inte skadar någon annan. Men allt har ju blivit destruktivt. Du kan ju jobba, du kan ju vara arbetsnarkoman också. Eller jogga ihjäl dig. Det finns ju joggingomaner också. Folk som bara tränar som idioter. Utan att de ska inte ens ha träningen till något. Utan de ska bara se bra ut. Och de ska vara jättenyttiga. Och det är ju bra, såklart. Det är klart det är bra att träna och vara nyttig. Det är inte det jag säger, men det blir så maniskt. Det blir som ett annan form av knarkande bara. Liksom. Det är något som inte stämmer. Det är det jag menar. Och vi måste ta tillbaka det här. Det måste vara fritt. Vi måste vara fria. Vi måste vara fria. Det är inget konstigt. Det jag säger är inte konstigt. Det är sanning. Det är dagens sanning. Och håller du inte med mig så hävdar jag att då är det något konstigt med dig. Jag tror inte du mår bra om du hävdar att frihet skulle vara något fel. Liksom. Att, nej, men hur skulle det se ut? Vi måste ju ha vissa regler här. Ja, vissa regler måste vi ha, absolut. Men de är väldigt grundläggande. Det är inte mycket vi behöver. Det räcker med det här. Du ska icke stjäla, du ska icke döda, du ska icke... De här grundläggande grejerna liksom. Gör mot andra så som du vill att de ska göra mot dig. Så. Nog om detta. Ha det gött nu. Spåra inte ur med den här virusgrejen. Utan ha lite kul också.
och pausa framförallt. Sitt inte och djupmarineras framför TV:n. Ni vet ju att ni som lyssnar på det här gör ju inte det, men nu vet jag att de finns där ute, de som gör det, och de vet inte hur vi ska nå, men förr eller senare så kommer vi göra det. Det är bara att kötta på liksom. Okej, ha det gott. Bajs. Eller baj menar jag. Hej, hej. Vattenkammade striktomaner. Vattenkammade striktomaner. Regnbågsskimrande lesbobögianer. Kodsvarta batikmönstrade pyjamasmarsianer. Proffs, grillare och vegetarianer. Små tjocka spinkiga alla som hänger i lianer. Traditionella progressiva pirater och nationella kumpaner. Alla människor apor, låt oss enas mot globianer.